Åh, Oska! Vad mysigt! Vad ser jag ut som? Som en ko! Jag är ett ishockeyproffs! Jag är en pirat! Vad roligt det är att låtsas vara någon annan! Jag vill göra en riktig musikal! Mamma Mu har dumt nog slarvat bort lillebrors gammelnalle. Vi letar efter en höna! Häll på bara. Jag har en nalle att hitta. Välkomna upp på scen, Rakel Molin, regissör i Christian Rultenius och manusförfattare Peter Arrhenius. Applåd för dem också, det är mysigt. Underbart. Hej hörni, kul att se er igen. Du briljerar ju då med roller och imitationer i stort, Rakel, ni andra också kanske, ingen aning. Men, och jag tycker att Leif GV är liksom min personliga favorit, imitationen av honom. Parisa. God morgon, GV. Mysigt. Men vad är det bästa med att göra röst och liv åt just Mamma Mu som du gjort ohotat i 15 år? Ja, ohotat. Nej, men det är väl att hon inte företrädesvis är en ko så mycket som en väldigt varm, nyfiken och alltid inspirerande individ, tycker jag. Mm. Och hur känns det att få fortsätta? Det är alltså 3 filmer på 15 år. Att 3 filmer på 15 år. Du är fortsatt. Jag är fortsatt ko. Riksko. Ja. Ja, men hur känns det att få fortsätta? Att historien går vidare? Det finns nya världar? Jag tror att det är outtömligt med Mamma Mu helt enkelt. Vad hon kan hitta på, faktiskt. Uppenbarligen. Ja, hon kanske blir Leif GV var det lider. Hon kanske blir skjuten av Leif GV. Leif K. Persson. Det vet man inte. Men Rakel, är du stolt eller besviken över att jag inte sa Rakel Mulin när du gick upp? Han har inte tänkt på den. Parisa Pu. Jag är jättestolt vad den hade stått. Vad är det står Mamma Mu? Vi ska också få prata. Peter, hej. Arrhenius. Pålitlig manusförfattare, ska vi säga. Pålitlig, det är mitt kändaste varumärke. Men det är också bra. Det här är uppföljaren till då Mamma Mu hittar hem, som vi såg för ett par år sedan. Hur fortsätter historien nu och hur bygger du vidare på henne? Nu fick jag ju pitchen här. Det blir Leif GV. Alltså det står i mitt manus. Ja. När får jag crossover en Leif GV som ko? Det är en riktig förfrågan. Ja, nästa film då. Men på riktigt, vad är det ni gör som gör att hon fortfarande är aktuell? Ja, alltså det är ju att Jujas karaktärer håller liksom och är populära och liksom så innerliga och varma och filosofiska och allt det där. Något lugn i liksom när alla, eller många andra tecknare, filmer, tv-serier är ganska skrikiga, gapiga, så har vi jakter som vi gör på ett lite annat sätt. Och sen har vi gjort en film tillsammans tidigare. Vi börjar lära känna varandra och i lagarbete så är det alltid bra ju mer man spelar med varandra. Så vi blir bättre och bättre, tänker jag. Fint. Men Christian, vad är det viktigaste då när man regisserar en så populär figur? Man är inne i ett universum som andra har gjort också från början. Ja, jag tror fortfarande det viktigaste är respekt för upphovskvinnan, alltså Julia och Sven. Och ta med oss den Svens tecknarglädje. Och jag tror fortfarande att Mamma Mu är så bra som den är. Det är ju fortfarande att kontrasten är stor mot all 3D-animerad film, snabba tempo. Vi ligger fortfarande vid. De här filmerna är alltså handtecknade. Det här låter helt sinnessjukt, men vi tecknar fortfarande pappa penna. Hurra, kul! Bra. De blev jätteglad. Underbart. Nu har du haft cirka 2 minuter att tänka klart på det här, Rakel. Hur låter Leif GV som ko? Alltså vad Leif skulle säga om Mamma Mu? Hon kommer göra det igen. Mysigt. Tack så mycket! Vem är du? Mamma Mu! Alltså, jag tar en kram, det är därför vi är här idag. Så.